Hallå, dags för ny timmehål. Fy vilket väder. Det går snöare. Nu kommer det ner lite som typ snöhagel. Det är små spåkorn. Ser lite konstigt ut med massa snö bland alla vitsipporna på marken. Men hoppas det är sista skiten för vår. Jag tänkte göra en timmehål idag, en lite speciell timmehål. Eller Temu, som det tydligen ska uttalas, men det struntar jag i. Jag tänkte ge mig själv en utmaning, så jag köpte... tänkte jag skulle köpa saker för under 5 kronor. Upp till den summan jag måste ha när jag... beställde därifrån, vilket som är 150. Jag tror det är 38 eller 39 stycken varor. För 150 kronor. Tycker jag är ganska bra. Så vi har en tempo paketet. Inte stort för det är mycket små grejer. Det kunde vara lite kul. Vi börjar med okej. Det är två såna här, okej. Där är en annan. Sådana här slinky, alltså väldigt små damen. Ja. Barnen ska få en varsin. De har redan fått en sån här redan innan och tycker jättemycket om dem. Men som sagt, de kan knyta sig ganska lätt, men under 5 kronor styck. Den här är bra. Det är nästan som ett bandage. Men om man håller på typ med så här saxar. Även jag sätter ju saxen mot här hela tiden. Vilket gör att efteråt så får jag ett rött märke här, varför det liksom ligger och trycker emot. Och det här är då till för att just linda om där man får det här trycket för att slippa det. Det här är ju liksom som en gasbinda. Fäster sig av sig själv. Och de här är som sagt jättebra, för om du skulle sitta och klippa mycket så kan man ju få sådana tryck. Och jag brukar få ont efteråt, men när jag använder de här så no problem. De är fin faktiskt, och det finns olika mönster. Jag har två andra redan, tror jag det. En panda och en med något geometriskt mönster, eller om det var rutigt eller någonting sånt. Spelar ingen roll hur det ser ut, du har ju inte på det hela tiden. Rhinestones. Man brukar man ju ha på diamanttavlorna. Men du kan ju faktiskt blinga annat. Det finns en annan youtuber som bor inte så himla långt härifrån. De har blingat en hel bil med såna här. Jag tror de hade använt 1,5 miljoner såna här stenar.
Ingen bil de åker ut med, det är en utställningsbil. Men... kolla deras kanal som heter Let's Feast. Och de har egen butik som säljer såna här också. Så. Jag har inget reklamarbete med dem. Jag tycker bara om att se dem. Och såna här. Jag tycker de är så fina. Jag måste hitta öppningen. Var är öppningen någonstans? Det här är typ skumgummi. Så sitter den. Jag tycker de här är söta. Sen har vi mer. Det här är bra för er som stickar och virkar. Det är en ring. Men tack vare utformningen så kan man sätta garnet här. Hela tiden blir sträckt. Och jag valde en påfågel. Jag gillar påfåglar och jag gillar sengångare. Jag har en sån som tidigare, men den har försvunnit efter flyttet, så jag vet inte vad han är. Den är under 5 kronor. Den köpte jag. Den där. Den här är ju för att kunna klämma ut det sista ur tuber. Antingen tandkrämstuben eller... gurkmajonnäs, hummer dressing och sådana. Alltså sådana tuber bara. Kalles kaviar om man använder det. Kul grej. Den här är för smink egentligen, men jag får med... jag vet inte varför jag beställde den, varför jag behövde den. Jag använder såna här ibland för att sopa rent runt i symaskinshuset, det som är under plattan där. Så det kan vara till det. Men jag kommer nog på den när jag tittar igenom. Det kan jag inte göra nu eftersom jag spelar in på mobilen. Vi ska få en förklaring vad jag tänkte. Jag skriver upp. Så en stor plastpåse. Till. Den lilla. Det här är en lisinform. Form av ett katthuvud. Men jag tror inte jag betalar mer än 1-2 kronor för den.
Men då kan man alla kallt att titta på. Små så här smyckespåsar. Jag tänkte eventuellt använda dem när jag har sålt små grejer som kan behöva ligga i såna här. Det där var 5-pack. Tatuering. Använder jag i resin. Eller ska jag göra. Jag har inte börjat med den. W. Ville. Jag tror den här lyser i mörkret så jag ska sätta den någonstans. Den till henne också. Och vi har en tatuering till. En sån här som man stryker på tyg. Det är svårband. Använder jag när jag hårsmådar. Ja, liten pensel. De här är egentligen för smink. Men jag använder det i när jag gör resin. Penslar med såna här. En till. Måste trycka på. Jag börjar få någon sån här nu. Det känns lite extra kul tycker jag. En knapp. Den här veta kostade typ 2,16 eller något sånt liknande. Det här var bara för att komma upp i summan. Så. En kraft och allt åt. Mer sån här påstrykning. Man gör några små postpåsar och fixar dem på.
någon typ av mikrofiberduk. Den har säkert någon speciellt typ till fönster eller någonting. Jag får se. Jag kommer inte ihåg. Inte vet jag vad den här skulle vara till för. Det kan också vara en skydd mot man klipper någonting. Jag kommer visa bild så ni ser vad tanken är. En leksaksmask. Jag tror det här egentligen är en kattleksak. Men ville älska den här. De fick varsin i jula så ville tycka jättemycket om sin. Så jag tänkte att han skulle få en till. Det är samma som vi har den. Men, tredje post har påstrykningslapp. Bara för att de kostar under 5 kronor när jag köpte så är inte säkert priserna stämmer idag. Eller om de ens är kvar. Den vill inte ut. Nålar. De här är lite speciella för de har en lite öppning längst ner. Som gör att du behöver inte sitta och göra sådär utan killa in tråden. Jag vet inte hur mycket den kanske hoppar ur därifrån man... Jag har köpt sådana här tror jag 2 gånger tidigare och båda har försvunnit av förpackningen. Och lite fler rhinestones. Alltså blått. Ja, jag ska blinga det kanske. Så den här pennan står som att man ska ha den till diamond painting. Jag tycker det bara ser ut som en vit blyertspenna. Måste sitta och dutta med den här. Ingen aning. Det är ingen aning. Halsbandshänge. Så man läderrem till.
Jag tror det här ska vara typ som månsten eller någonting. Silverringar som man använder när man gör smycken. Dock inte äkta silver. Ja. Det finns såna här påsar att köpa. Det finns där också. Så de här tänkte jag måste sätta dem här. Jag tror att alla har ett förskrivning. Ja. Den typ passar precis på den. För jag vill fundera på att dekorera såna här påsar och sen sälja dem. Jag ska köpa i stor. Det är inte mycket kvar känner jag. Alla våra tandpetare har försvunnit. Så jag beställde en ny förpackning. Vita små pärlor. Nyckelring med blå katt. Jag kommer inte att tyda så o. Fast det här är baksidan då. Ja, det var bara saker till. Här är såna här pluppar man sätter på örhängena. Men de här är jättebra för att om du har krokar hängen, jag vet hur lätt det är att tappa dem. Du kan även sätta dem på de krokarna så åker de inte ur. Så de är jättebra. Rosblad. Om jag inte missminner mig så är det antingen 50 eller 100 stycken blad. Jag tänkte på kul att jag ska se om jag kan sy ihop dem till rosor. Så det ska bli spännande att se. Jag har massvis med såna här så att om det riktigt ska jag göra en hel del. Jag vet dock inte var de ligger någonstans som ligger någon plats på sig någonstans. Små skruvmejslar. Trots att de är små så kommer de vara väldigt bra i små utrymmen. En annan tatuering. Det är slut på. En sak på kvar. Som jag har köpt flera gånger tidigare. Det är det här. Det är det sätt att jag visade förut. En typ som spetsbad. Men hur kan jag göra hur snyggt som helst med sådana här
Jag älskar den här liksom. Nej, det känns inte alls som ingen spets på det viset. Så det känns jättebra tycker jag. Alltså jag kan inte använda spets, det kliar. Men jag har haft det här när jag gjort typ hårsmoddar och sånt där. För att spice upp och lite, det var lite roligare att ha. Det var det. Det var alla. Då var det två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoett, 9 stycken var. Och alla kostade under 5 kronor och summan gick upp till 150 kronor. Helt otroligt. Så det var allting för den här gången. Hoppas ni tyckte videon var kul. Gilla den, tumma upp och börja prenumerera. Jag har ju sett att ni är så många som tittar på min kanal, men det är så få som prenumererar, så stöd gärna mig i det. Jag hoppas kunna ge mer tips och lite andra roliga grejer. Jag har lite på gång. Så syns vi i nästa video. Hej då!